Sometimes you make me blue. Sometimes I feel good. Sometimes I feel you. Vänta, vad är det som händer här? Jesus, Mother Mary! Oj, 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 oj. Vad är det texten handlar om? Nu fattar vi. Men jag vet inte vad jag ska säga, Kaspar. Du är genialisk. Och den här tolkningen, jag känner... Jag tänker så här, om Tom Jones och du hade stått på samma scen, då hade de inte slängt upp strumporna till Hörde vi samma låt? Hörde vi samma låt? Vi gick igång på det här. Vad härligt att se. Det är fredag. Det var det. Okej, ska vi bara applådera? Vi har inte så mycket tid kvar, Kaspar. Tack så mycket. Får jag bara säga en sak till dig, Kaspar? Jag sitter och trycker på det här. De riktigt stora artisterna, de är liksom shamaner och hypnotisörer. Det är på den nivån. Man sitter och är helt uppslukad. Du är otrolig. Alltså det här var riktigt, riktigt sexigt, Kaspar. Sexigt! Okej, det har vi sagt! Jag hade kastat upp